Hej, jag heter Sofie Kristoffersson och är legitimerad sjukgymnast. Jag är en del av artrosskolan på Gotland. Vad är höftartros? Höftartros, det börjar ofta med stelhet efter stillasittande. Man kan märka också att man börjar få svårt att kliva i och ur bilen. Och det är smärta vid belastning. Smärtan vid höftartros, det sitter oftast i ljumsken, där själva höftleden sitter. Men även på utsidan så kan det stråla på insidan av låret. Även smärta bak i rumpan är inte ovanligt. Vanliga problem vid höftartros, det är stelheten. Det vill säga komma i och ur bil, också böja sig framåt. Det kan också vara jobbigt att gå ner på huk eller att komma upp från golvet. Det kan också vara smärta vid promenader och framförallt så är det stelhet och smärta efter långvarigt sittande. Eller också på morgnar när vi har legat stilla och vilat en hel natt. Träning vid höftartros. Ja, det är viktigt att man tränar med rätt belastningsmönster. Det vill säga höften är placerad rakt över knät som är placerat rakt över tå nummer 2. Titta gärna på del 3 i den här serien och se med fördel också del 1 och 2 där du får reda på vad artros är och hur vi behandlar artros och hur man ska träna vid artros. 5 minuter daglig träning vid höftartros där du tränar framförallt upp rörligheten men också styrkan kring höftleden. Det är viktigt. En daglig dos av konditionsträning är viktigt för höftartros. Promenader 30 minuter minst 5 dagar i veckan på en intensitetsnivå som är måttlig. Det vill säga du blir lätt varm och lätt andfådd. Det vill säga du kan prata meningar men det hörs att du är andfådd.